Hej! Mitt namn är Isak Mins och jag är praktikant på Svenska ambassaden i Haag. Jag är Lemma, jag är också praktikant här på ambassaden. Och jag är på den bilaterala avdelningen med inriktning på press, information, kultur och kommunikation. Och jag är inriktning med politik och ekonomi. Det övergripande bilaterala uppgifterna är att vårda relationen mellan Sverige och Nederländerna. Det kan till exempel innebära att förse information, underlag till regeringskansliet om nederländska ståpunkter och främja Sverigebilden i Holland. Mina huvuduppgifter på den bilaterala avdelningen i riktning ekonomi, politik och handelsfrämjande har gått ut på att rapportera händelser som sker här i Nederländerna. Just nu så präglas Nederländerna av det EU-ordförandeskapet som de innehavar nu det här terminen. Och det innebär att jag rapporterar inför dessa EU-möten som sker i Bryssel, men samt också de här informella EU-möten som sker i Amsterdam. Och då kan det vara exempelvis möten som Ekofin eller Utrikesrådet, så sätter man till att man har bra bakgrund så att man kan skicka det tillbaka till Utrikesdepartementet. Och det jag gör är då jag går på briefings här på ministerierna här, ser till att jag antecknar ner allt som är viktigt och försöka förmedla det fram till Utrikesdepartementet. Jag arbetar även med den handelsfrämjande delen och det går ut på att exempelvis att gå med projekt som för att främja handeln här i Nederländerna och svenska företagen här i Nederländerna. Men även att se till att vi kan få fler svenska företag här i Nederländerna. Ja, det är precis ungefär det. Huvuduppgifter är inom ramen för ambassadens arbete med Sverigeinformation och kulturfrämjande. Och det sker bland annat av närvaro och stöd för svenska företag och kulturprojekt. Och det kan även innebära medverkan i mässor. Och då representerar man ambassaden och Sverige vid dessa tillfällen. Det kan även innebära att man får skriva rapport om ambassadens medverkande. Ambassaden bedriver även aktivt offentlig diplomati, inklusive inom sociala medier. Och det är något jag får göra aktivt som på min praktikplats här på ambassaden. Och det kan innebära att skriva artiklar om till exempel den feministiska utrikespolitiken, migration, EU-frågor, allmänt om svensk politik samt kulturella aktiviteter som jag även medverkar. Lite generell information om Holland som är bra att veta innan man anländer. Det är att vädret, det är ganska regnigt och det blåser väldigt mycket här i Haag. Och det är ganska likt det svenska vädret, så att regnjacka skulle behövas. Sen språket, det är inga problem att prata engelska här. För holländare är väldigt bra på det engelska språket. Och speciellt i Haag då det är ett internationellt centrum. Så det är väldigt många utländska personer som bor här. Och lättaste transportmedlet, det är att cykla. Och det kommer ni också märka här i Holland. Då det är väldigt platt och alla holländare äger en cykel i princip. Kävlingen är en av de kändaste badorterna i Nederländerna. Och den är i Haag. Och på sommaren är det fullt med folk och det finns flera barer på stranden. Du kan även surfa, hyra utrustning och bräda. Det ligger ungefär 6 km från Haag centrum och ungefär 10 minuter med cykel från ambassaden. Marknaden som befinner sig i Haag är Europas största marknad. Och det erbjuder allt från frukt, grönsaker, kött, fisk till kläder, klockor med mera.
Och det är billigare där än vad det är i vanliga butiker som Albert Heijn. Under min vistelse har jag fått generellt inblick och praktisk erfarenhet om en utlandsmyndighet. Sedan har min engelska blivit mycket bättre för att jag använder den dagligen. Och jag skulle även rekommendera att åka till andra länder och andra städer då Holland ligger väldigt nära många platser. Och det är även någonting jag och de andra praktikanterna har gjort under vår vistelse här.